Take me back where I belong. Take me where this heart was born. Just take me as I am and let me stay. Take me home. God kväll och så dags igen för en titt på vädret i Skandinavien och övriga Europa. Det osaliga vädret ser ut att fortsätta med temperaturer likt idag. Norra Sverige får det kyligaste vädret med bara 2 plusgrader, medan norra Norge får upp till 5. Resten av Sverige får omkring 4 grader. Danmark och södra Norge får relativt milt väder med runt 7. Ett lågtryck över Nordsjön fortsätter att påverka Skandinavien. Största delen av området får ostadigt väder med regn. I Sverige blir det häftigt regn som övergår i snö i norra delarna av landet. Norge får enstaka regnskurar och tidvis sol. I Danmark väntas regnskurar som senare övergår i ihållande regn. Väst till sydvästliga vindar blåser över Skandinavien imorgon. Friska vindar över Danmark och hårda vindar längs Norges västkust. Och så till resten av Europa där temperaturerna fortsätter att vara lika dem idag. I norra och nordvästra delarna omkring 12 grader. I Frankrike har temperaturerna gått upp till 14, men längre österut blir det bara 9 grader. I Medelhavsområdet väntas sköna temperaturer med mellan 18 och 21 grader. Det ostadiga vädret ser ut att fortsätta i nordvästra Europa på grund av kallfronter över området. Det betyder att det blir en blandning av mulet väder och regn. Tyskland och Frankrike får uppehåll med tidvis sol. I centrala Europa mestadels mulet, men senare klarnar det upp. Västra halvan av Medelhavsområdet får fint och soligt väder, medan det blir regnskurar i östra delarna. Hårda väst till sydvästliga vindar blåser upp till 15 meter i sekunden över de brittiska öarna. Vindarna påverkar senare delar av Centraleuropa. I resten av Europa blir det lugnt. Och med det får jag tacka för mig och hoppas att vi ses igen imorgon kväll. God kväll.